vi tja gode. Allt är vår till i honom. Och utan han är inte vår till av tog som till er. Och i honom är lov. Och lov är ljus människorna. Ljus är skojnor i myskronen. Och myskron är skiltet det inte. Med vår kom, sände från gode. Namn hans är över Johannes. Han kom till vittnespår att han skulle vittna om ljuset. Så ödel skulle komma till tryggva vid honom. Han var ikke ljøse, men han skulle vittne om ljøse. Hitt sanna ljøse. Det som lyser er alle mennesker skulle nå komme i heimen. Han var i heimen, og heimen er våren til vi hånden, men heimen kjente han ikke. Han kom til sitt ekne, men hans ekne tok og ikke imot i hånden. Men så mange som tok imot i hånden gav han måtte være bøten gods, taimon, vi tryggva av navn hansara, Tei eru født ikkje av blåe, heldur ikkje av holdsvilja, heldur ikkje av mansvilja, men av gode. Året var holdt, og tåg bostad med nokkara, fotler av nøye og sandløyga, og vi tåg og dård hansar. Dård som hana, og i øynborren soner herur fra færesøynen. Johannes vittnar om han, råpar og sier, hesen han som seg om, Han kommer etter meg, kommet undan meg, så han var åren Av fytteleng hans her ved Ødlfinnsje, og til nøye i vi nøye, til loven var givet ved Moses, nøyen og sannløyden kommet ved Jesu Kristus. Ønsken har vi nærkert det seg godt, hinn øynbarnes sonren som i fengt i fægersins har vi kunnskjert ham. Hette i te og Johannes vittnei, ta jødene kjente prester og levitter ut ur Jerusalem, jeg spyr han hvor han vær. Ta sier han, bønt fram, og nok deg ikke, han vidjek, ikke Kristus. Ta spurte han, hva ta, du Elias? Han sverre, te jeg ikke. Du profeteren? Han sverre, nei. Ta søtte der vi han, hvor du? Så vidt få at givet ham og sverre, som har sendt okkon. Hva sier du om det sjølvan? Han sverre, rødd, og han som råper i øyemørsene, javne herran om vegin, som Isaias profeter har sagt. Tøyre var ut senter, var fariseere. Tøyre spurte han jo, hva døyper du ta, tøyre du ikke Kristus? Og heldre Elias, og heldre profeteren. Han sverre, tøyre man, døyper i vattnet, midt i mittelen tikkara, stendert han, til ikke kjenne. Han som kommer etter meg, og som ikke verger at løse skårøymene kva. Hette hendte i Betania, henne med en hjertan, her som Johannes døpt. Dagen etter så han Jesus komme til seg og sier, «Hikk lampgods som teker bort sint hømsens, hesen tann som sier om, Etter meg kommer ta med vår som kommet undan meg. Da han vær åren Jeg kjente han ikke, men for at han skulle være Israel åpenbærer, jeg kommet og døype i vattnet. Og Johannes vittnet og sier, Jeg har sett andan delen nye av himmelen som du var, og han var verant i hånden. Jeg kjente han ikke, men han som sendte meg at døype i vattnet, sier vi med, han som du sørst, Antan dela neger iver og vera verand iver tann som døyper u høyla i antanon. Og have sett det, og have vittna at hesen sonur Guds. Dagen etter stod Johannes atter her, og tvær lærersvenner hansara. Han åkte av Jesus, som kom gengandi, og sier, Hikk lamp Guds. Lærersvennerne bæger hørt ord hansara, og tar for å ond atan av Jesus. Og Guds åre stendur skriva om at to av vintra to av vintra og grøynar vit som avvaksber. Om vi ikke leva nærkjatt her, vit fallna dodja ut. Men kjatt her öllan styrkjen og imar tørvar. Om vi ut her lovar to at to okkur nær, Herre, hjelp oss at halte av og styrke
best fra der. Har jeg lært deg år til å tale deg, deg både til åkken gav, vil jeg så ut i kraft som alltid være. Alt vi skulle vekse sterkere som grønner tjener nå, gjør himmelig å lære ut, vi styrker god fra. Vi skulle være grønnerne som veks, som her vi avvekste som sast, og i herrens kærlighet, vi nå skulle være alt. Jeg synes sangren her har alltid sagt mer enn jeg, så som ære sanger og sin her har gjort, og i Og i Bibelen så gjør det sånn her, og i Johannes 15, her stender, her sier Jesus, jeg i sanne vintreie, og ferie mine vingersmær. Hver jeg grønner meg som ikke blir avvekst, teker han borster, og hver jeg som blir avvekst, renser han, så hun blir mer avvekst. Tid er langt grønner. I årene, og jeg har talt det. Være ui mer, så være ui tikk, og så grønner Ons og grøn kan ikke bare avvekse av seg selv, men best av å være verende og vintrene, så kom tid heller ikke til å være verende mer. Jeg vintrene, tid grønene, den som i mer, og som i, blir nekvann avvekse. Til skilte fra mer, kunne tid ikke gjøre. Ons og feriene vil elske meg, så har vi elsket ikke. Være ui kærlige vintrene. Hette er bom mot at de skulle elske hver annan, og så jeg har elsket deg. Hva mener Jesus vi her til han sier alt dette her? Hva mener det vi at vi er grønne? Hva mener det vi at vi skulle være forbundet med han alle togene? I salmen her sender det i Maran sa salmen og Østnia her sender det i salmen 35 her sender det at achtan fra og framan fra held til vers om og til lekt hånd til noe og ta i Herren sier heta vi okkon at heta bort gjør vi tikkon at de skulle elska hver annan og han sier vi okkon at de skulle elska hver annan så som jeg har elska tikkon så det så snar at Ta i Herren lekk rettet på i av okken, så hatt ikke neka som fedler okken lagt. Så det så ringt at elsker ofte. Så det mest til at vi skulle elske oss til han som vi er uenige vi. Det mest til oss til at vi skulle elske han som hever nekker med utdrag. Og det ringt, vi kvarst. Og, men så sier Jesus, at de kunne ikke gjøre dette her, utan de er i meg. De klarer det simpelthen ikke, utan de få, som sangren, at vi skulle vekse sterkere som grønne, men altså, i herrens kærlighet, vi skulle, nå skulle være rart. Det er styrke for gode, og Sangren som sier lesk og sår by down der, det er en sanger som vi alle kjenner. Og vi kunne alle synge vi i hvert fall det første strofene i hvert fall. Han er ikke ringer, men i Hebreerbrevet her sier det om et her som vi synge om lesk og sår by down der. Det sier om Guds år, at Guds år, til Guds år er livende og kraft, og er kvassere enn nekka tvoje er svør, og fere tjøkkenom. Inntil det kluver sal og anda og merg, og dømer hoksaner og ra hjertans. Og det er det året som vi skulle lese og få av. Og det er et år, og det er øysnes verst. Så jeg tok hans godt lese år og setninger utan att få en akavi. Men du inte trost att året är livande och du börjar läsa några bokstäver och så säger du, fint att det var här för idé. Lusta ett år när du läser. Jag har inte alla till det. Och ett
Ett vers så har vi ofta har tänkt att det är kvärt ett här som ska det här som man förväntar av en tryggvant. Kvärt ett här som är vant det av tryggvant. Kvärt ett här som andra vant det av tryggvant. Tar man som säger sig har tidsmål att Jesus gör så. Och ta er ett att sort hotak om att kan du göra det här till du är skickvande, kan du hålla det här till du är frälst och står med så öle väl att vers som ständer i Rombrand och 12 här ständer är det här mövligt så länge som till tecken ständer så halte fri vi all människa. Er det här möjligt och så lätt som till tecken ständer så halte fri vi all människa. Och det är att det här vi att kvärt är det här som ska till, alltså ska man inte diskutera ting, ska man inte vara emot någon som man vet är rätt, tror jag man ska hålla fri. Nej, du ska hålla fri vid allt så länge som det blir till. Så länge som det inte kommer vi ska blanske och vi trinnar av dig. Du kanst inte vara emot och trinnar av dig. Tror en e-bostning, tror ett det som du blir lagt av hjärta. Du måste vara vad det är. Och du måste styrka det. Och det är just det jag kan vara uppnås. Och jag tar inte öre när jag var på assistenter i en episode som ständer i Johannes 8. Här det ständer så här att tullje om morgonen kom han alltid till tempel och allt följt sig kom till hans herre och han sättes då och lärde dig. Förställde dig när Jesus sitter här, han kommer tullig om morgonen och han sätter sig här, folk börjar att samlas runt alla mannen, kanske när 200-300 folk börjar vi och så här. Och så ser jag att han sätter sig här och det sänder att han sätter sig och lärde. Det vill säga att det är som om att vi är och här har mött någon där och vi är och till sida ödelstid och till ögon som snackar och till som lustar. Det är något samma som händer då. Så att för kanske så är det som stövan som är här nu. Och så sen det att ta brasthorn upp. Här var inte några var ute. Men här kom och vi lärde mig. Och ta kom in skräfflar. Då får jag se att han sa vi kvinnor som var tidsen i håret. Och tar lött och henne framför han. Ta det här just en sådan insats. För det finns färdigt i sig kvinnorna. Och i gärna. Så tycker vi inte på att det har kommit spärkliga löjande via en mittelse. Det har kommit drassande via en ropande och bläckarna framför dig. Och vi säger det att det har så äggsligt. Jo, tittar det som det sker. Sådne. Där sätter vi han. Mörstare. Hända kvinnan överdriv hår. Hon är tidsen och gärna. Moses är vi lovna att vi på om att slöj skulle vara stöjna i. Och så hittar det alla på Jesus. Så säger det, kvä sig till. Och så är det kvätt. Visst vet ni vad allt det här står runt om. Kvätt är det vitt tomt. Jesus var spårningen. Men han var sagt och harsht och tydliga. Och allt runt om han hörde spårningen. Det är så och kona lite här. Och då sjå och tar som de sjå upp till. Då förser han det där skriftlagt. Då sjå där stann det. Och så säger sätta vers. Att detta sätta för fröst han. Så tar han här och kurs att klä han för. Och sen när Jesus bort sig ner och skriver över fingrarna och gör det. Jag har ommattig och ommattig förstidla mig. Hässa episoderna här. Det här stannar
fløyre hundra falskundom i Jesus, han var steg i larste. Og så kommer det her, og tar blekes av stakkars hånd under ytlaferden og ligger her, og tar, Jesus, kom han, sværa nu. Og hva er Jesus? Altså, hvis jeg er, så har jeg røst meg opp og sagt, nu er velvis nere eller et eller annet. Men hva er Jesus? Jesus bodde seg nyer, og begynner å skrive ned i støvet. Alltså jag kan lite attla att hinner som kommer igen kan blåa modern every alltså svära alltså det var tar på en helt att kunna ha pressan i ett gör alltså nu här har vi Jesus nu skulle vi och ta tar helt och att spela alltså inte det jag har sagt till Jesus hej du kunna komma igen svär det Tar hava röpt ur jaila och öst manna byggna upp allhetsens utvart. I tid tar hava li och upphunga. Kvart halda dig. Lovun säger det, lovun säger det. Och du vet, hesen är som du har lust efter. Så Jesus han sitter här och så häcker han och pratar. Och tar alla stäcka. Nu får han sig också. Är det klart? Är det klart? Håll oss detta nu. Nu ska vi döma ett lån. Nu ska vi fänga en ut och skriva som han säger. Jesus hickar och pratar. Han är av tyckon som är åttan synd kaste första stöjnen av henne. Jag har ofta sagt att och hörst att här Tanna tykkon som vi kastar första stöjnen. Jesus säger mer. Nej, gamle. Inte räcka vid synen. Inte stanna bara här och ropa och kasta handen av en. Ja, jag räckte inte. Och kasta handen. Nej, jag räckte inte. Du kastar det och du räcker bättre. Nej, nej. Tann är av tykkon. Som är åttans hint. Kastar första stöjnen. Ja, han. Vi är säkra på att det som du kastar det räcker till det som du ankar. Inte bara råpa upp i tomma luft och ankar. Nej, det är stort. Sen därför att du kastar stöjnen och hem. Och då har han så sagt det här. Så bort han så nyrakt. Anki mair, anki teologisk tala om at Moses sier og det er samsvar vid det her. Nei, øynsetning. Og så brukte han seg nye og skriver etter og gjør det. Jeg forstår meg akkurat, han sitter her og dørst bare spiller hvis handen er smekk på det falske minst omstående. Til presset han. Så sen här, ta er det hårt och hetta. Fördra steg. Ein fyrir og annar ett. Hinner äldst och fyrst. Jesus var ensam att ett vid kvinnorna och i stå här. Och ta er det här kjem till mun. Hetta hände heller inte bara innanför en halva minutt eller minutt. Det var nekk folk. Det var nekk vid gengur och nekk vid lanterils. Kvinnan ligger här och hon är tydlig att hon ligger här och helt rum hötte till hon vajt hon för att blåsa in. Men så sänder jag till att ta färast det. Och ta rätt till Jesus upp och säger vid henne. Han tekar han upp till sin. Han bodde sig ner efter henne och så tekar han han upp och hickar på henne. Till hon ligger här, hon helt rum hötte hon är vi att dodja. Så hon färdar blåst in. Hon vet att det är gärna där. Tack Jesus upp till sig. Han hickar på henne. Och så säger han hans gör. Kvinna. Kvär är du tar. Vär ången som dömde det. Han spyr henne. Han spyr inte tar. Han spyr inte tar runt om henne. Han tar henne upp.
Det är hon som är tidsen och gärna. Det är hon som efter lovna skulle vara stöjna. Så tar han upp och så spelar han. Var det ången som kunde döma det? Så säger hon, nej herr. Och jag kan förstå det att hon... Ja, det kan förstå det mig själv. Så säger Jesus, jag säger orvinna. Helt rikt är dömet här. Färas det här. Och synda inte långt. Lovet jokken er Unnskylda, jeg skal si det på en annan måte. Lovet jokken mer er øyelig ofta svart og kvitt. Øyelig ofta. Og er øyelig glem og fyrir til at er nu kommer att känna folk. Er kommer att känna personer som har vust mer och lärt mig det. Att mina meningar, mina svarsta och kvita meningar, det är inte alltid rätt där. Och vi som människa vill lära kvällen det om vi vilja. Løyvi ene glemmare hvis det er svart og kvitt. Farsierne er høttet han, øyla nevnt, du tar sier, hikker vi blækkan her, vi støyna til Moses, sier det. Men hva sier Jesus, Victor? Det som var svart og kvitt, det ble grått. Bibelen har flere andre dømer og ser som taler vi akkurat som mennesker. Om andre mennesker. Jesus sier vi akkurat om at vi er grønner. At i hånden så får vi styrke til at elske hverandre. Hvordan kunne vi elske om vi bare er svart og kvitt? Jag vill säga, gosse kunde vi älska hvis vi bara kunde älska de som älskar oss. Jag har det öjligt och gott hvis jag kan gänga runt och bara säga att de som är gav i Hannes, de är Hannes gav i. För när det är på också så säger jag, japp, det var gott för mig och så kan jag göra också gott för han. Hatt ikke kristendømmer, hatt ikke andalett, hatt ikke så det som Jesus gjør det. Men lykke mye hvordan vi venter og dreier ved myndene om hvordan det er svart og kvita, så er det å lykke av at i ødelsene er grova som vi lever i, nækka som er avvigelige kvitt. Det är att du så älskar jag god hemmen att han gav sånt i nöjnborna. För jag kvart han så tror han inte ska förtäppas men här var jag av ett liv. Och i Rombran tog ju här ständigt att omtog vi munnen och hjärta Jesus smarra. Och trots det hjärtan att god röst han uppifrån dig så ska du vara frälst. Hatta er kvitt. Hatta er odiskutabelt. Hatta er fundamentet og den øyneste hotnastøyner som vi bytja av. Det er at god døy for mine synder. Og vi er at jeg har takk henne for det. Det er at jeg har tro til at han døy for meg. Jeg har tro til at blå hans rann av krossen for mine synder. Og jeg har gjort det ved munnen at jeg er sikker på at jeg er herre. At jeg har lovet en hjerte som er. Og jeg har sagt, herre, her er jeg. Arbeid vi har som øsselige tåle som jeg er. Hjelp meg at gjøre det som er rett.
Hjalp mer at liva så som to ikke skal liva. Velvitande at mot liv ikke for å være svart og kvart. Velvitande at jeg ikke vet alt og kvart er rett, og ikke vet alt og kvart og hvordan jeg skal si ting. Og jeg får gjøre feil i kvart det. Og jeg får sikkert ikke at jeg drømmer der på en av vei. Men her er det sett folk rundt han om meg. Her er det sett med og i en samkom. Her som jeg lærer kvart det. Jeg er min medmenneske. Jeg er min kære. Hvordan Jesus innskjør at mitt liv skal være. Hvordan Jesus innskjør at jeg skal være et ambo i hans hånd. Hvordan Jesus innskjør at bruke meg her han har sett meg. Vi tar med evnen og gaven og temperatur temperament som jeg har. Hvis jeg lærte han bruke meg. Jeg tar ham så øyelig vel en annen sang som jeg har sett enn jeg har nett noen, og til jeg skal ikke gjøre meg til nærkene omsetter av Bøgnleis, så at de må bare iver vi må innom veik og omsetting, men jeg har omsett han nøkkelund og så er snarere i Kjørskvalde at bygd av disse tve versene som vi da har sagt, at du så elsker jeg god heim. Jeg tror jeg skal leve som øyn vi fyrir givet. Jeg skal genga vi glede vidande at all mun skuld gold. Jeg veit at mun navn stendur røyntsa framfyr mun fær. Jeg hans rabat. Og jeg ikke bensjen. Så størlig jeg fyrtjøven at jeg fyrtjøven mine bror. Kærløkslovene er gledelig av vilhalta. Jeg skal leve som øyn og hever last samhå kjenslo. Jeg har vært sånn jeg elsker vår. Jeg tår at elsker andre. Jeg vet at rassla hun bygger opp mur og i stedet fyrer at bygger brygver. Jeg tår at suttja møgningsna kjører mennesken og ta ui forhold hava bruk fyrir at eg må involvere meg. Ta vi levere her fyrir jeg pleia og fyrir jeg fylltje opp på det. Man rydde tutt koma rundan om og i djøknum og ui mer. Tuin makt og herlighet og høyla løyde lett her skuina ut, tjøkna meg. Tøyt høyla jeg navn, og hei er kunna båret her vi er. Og man rydde tøyt, kom vi mer. Løfsens brei, lett meg døyla her ut vi er. Og hei til å kunna, født, og en svenga vi er, vi tjøkna meg.